Hej! Svenska Kennelklubben hälsar välkommen till Stockholm Hundmässa 10-11 december på Stockholmsmässan. 7700 hundar är anmälda i 305 olika raser. Det är olika raser lördagen och olika raser på söndagen. Glöm inte att titta efter vilka raser du vill just titta på. Ja, vad tittar man på? Ja, som domare har man alltid en rasstandard som man vet. Det är alltså en beskrivning på hur den här rasen som den här domaren dömer. Där beskriver allt från nosspets till svansspets, inklusive päls, temperament och rörelse. Och det här är en idealhund som beskrivs. Jag kan säga att den finns nog inte. Men så nära som möjligt, det är vad man ska sträva efter. Samtliga hundar bedöms ras för ras, hanhundar för sig och tika kommer därefter. De är indelade i olika klasser efter ålder. Det är juniorer som är de yngsta, sen kommer unghundar, öppen klass, championklass och sist kommer veteraner som är över 8 år. Hundarna kommer in i sin klass. Då är det första som domaren tittar på just helheten över hunden. Helhet och proportioner. Sen försöker man gå igenom hur hunden beskriver i huvudet. Vilket uttryck den har. Samtidigt också man tittar på bettet, att det är korrekt. 42 tänder som ska sitta på rätt sida. Man går igenom hundens anatomi, genom halsen, ner till skulderbladen, tittar på överarmen. Man har ett förbröst som man känner på. Man tittar på kroppen så att den är tillräcklig och inte för tung eller för lätt. Ner över ländpartiet och sen på bakpartiet, att det är ett ordentligt välformat bakparti. Och sen så viktigt som på den här hunden, den står och viftar hela tiden. Den visar tycker att just att det här är en positivitet. Och det är en del faktiskt i den här rasens beskrivning. Att vara så här trevliga och positiva. Det är alltså, det ska vara kul att gå på hundutställning. Sen tittar domaren på hundens rörelse. Och det är då får man se att allting håller samman. Att hunden kan röra sig kanske i en triangel, i ett varv runt eller fram och tillbaka. Man bedömer frambensrörelse och bakbensrörelse och även hur det ser ut från sidan. Slutligen tävlar man om bäst i rasen i respektive ras. Och blir man det, då får man en blå, en röd, gul rosett som man kan ta med sig hem. Man får också de här vinnartitlarna som vi i år har, både på juniorer, veteraner och på de bäst i rasen och bäst i motsatt kön. Små pin som man får när man vinner de här titlarna. Förutom alla priser som man kan hämta hedersprismonten i entréhallen. Det är hundar som är bäst i rasen i respektive grupp tävlar vidare i den stora finaltävlingen som börjar klockan 15.00 lördag och söndag. Då går man in i sin grupp och det här är ju en Cavalier King Charles Spaniel och den tävlar i grupp nummer 9. Vinner man den då kallas det för bäst i gruppen Big. Och det är 10 stycken hundar som tävlar vidare sen om den slutliga finalen Best in Show, utställningens vackraste hund. Av 7700 hundar är det bara en enda hund som blir bäst i en show. Alla andra är den av alla deltagare som har en kul och trevlig dag. Jag hälsar dig välkommen och hoppas du får en trevlig dag. Och är det så att du vill veta någonting, fråga vår informationsavdelning så förstår du vad det här går ut på. Hej och välkommen!